بس Sí, sí. Fuga. Vieni ora. Vieni un po'. Was? Zwei Blöcke. Ja. Fünf Blöcke. Claro, pit. Spring. Oh, fuck. Oh, Jesus.
A huge case. Poor Vita. Törstig. Törst när man är törstig. När man är törstig. Trick! Oh.
Nunca, nunca. Chato.파워쇼트인가? 스프링, 얼, 기계 나서. 스프링급에. 야리. 파워쇼트. 이 급대체. 자, 해봐요. 모이트. 스프링급이야. Det är fullt. Sälja allt på dem. Trygga. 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 Hoppas inte på det här. Okej, we need to do something big. Something theatrical. Something Vinewood, baby. We're promoting our DJ on the side of a blimp. Pick it up and fly it over the city. Everyone will know what's going on here. Pizza. Cyberbeam. See, I don't care about what's up. Yes, control and frozen. Snap and frozen. I'm not going to speak a whole word. Fliegen drauf. Fahren wir. Opfer. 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 Schimmel. Fliegen oder nicht? Speak a word, girl. Så hårt knappt att vara då. Smocka. Lycka huvudet. In i bilden. In i bilden. Lycka. Det är blinda. En blimpelse. Pitt, omkring den. Fyra. En blimp. Har du flera fel? Hit ska du. Ja. Maceback arena. Arena. Trick. Stop it. Don't stop. Monkey. Komm zu. Zieh mal. Zieh da. Zieh. Jetzt zieh da. Da. Ja. Opfer. Flieger blind bin her, lade mit. Rockstar. Hold på weg. Ja. Ja,
Ja, de wind is er. Ja. Super. Faen da! Stopper det der! Stopper det da! Spaker faen! Det går da. Tilbaks med deg. Enkelt. Tilbake med deg. Ok. Bøss. En kuss. Skal da. LSA. Pitt. Ah, så skal da. Ok. Så skal kjøre seg altså. Ok. Så skal jeg. Okay. Lucky. I'm sorry. Stop it for a while now. Either. Spocker. Go back. Det er ikke dimme her. Dimme og sing. Aerial marketing. It's underrated, believe me. Just wait till you see the crowd show up. Good work. Super cameras. Hvor er det? Det var lettast att göra. Vänta.
Good. That's a five on each one. Shut up, Hegelberg! Shut up, Hegelberg! Gotcha. Was? Jetzt besser. Let's show him his law. Good morning. Good morning, Gary. Don't rush in just yet. Okay, no, man. Look at it all. Man. Ask the machine. Spring out here. Look at that. Hi, what do you need?
We have an incoming machines down at the docks. I'd send the usual courier, but we've had some reports of suspicious activity in the area. Can you confirm the serial number, deliver the machines, and deal with any mess? Jävlar, vad är det för fullt för något? Fan vad det är på mig. Klantar. Kittkallar ställer på. Det är lugnt att vänta.
That's the one. Bad news, though. Our cartel friends did their homework and sabotaged our delivery helicopter. They must have one of their own nearby. Quickest way out of this mess is to find it and use it. Flygo vägen och det kan vara konstigt.
controller in the handgun. It's fucking up in the plot faster. Full claw got him. I'll say it. Champ Eagle hold up ahead. Look at it. Oh, it's a bummer for me. Look at it. He's a chancellor. Me and Chandler said, I was in the water. Oops. The blood, Only a slot for it. Okay. This is a speaker. I got the baker. This is mine now. Beautiful. Do whatever you want with the chopper, okay? Okay. Yes, I did. Guest services. Can I help you, sir? Okay. I'll have a housekeeper sent up immediately. Okay. Come up, darling. Clean. Okay. And some of style of her. Okay. Så här tolkar jag på väggen. Bara konstigt. Konstigt att hon bara står här och kollar på väggen. Jag menar, hugg ju. Krama henne. Sätter. Pumps. Klackskor. Oh. Klackskor. Va? Where's the girl? Nice to act that joining us, sir. Nice to meet you. Yes. I have to wait. So.
Ja, så heter det direkt. Ha! Vadå? Vad händer för mer? Det är 14. SC 14. Ja, fan. Fan, vad fan är det där? 19. Fan, fan. Kula. Så, fan då. Ja, det ska ta det. Yay! Funka. High-end table. Så kan man hitta. Det var en bit av det så. Lågt. Det är bra. Det är inget. Det är så inget då. Går du inte in mig dagligen igen? Så det funkar det här, det funkar det inte. Nu har jag sett det. Sätt det. Fan. Thank you.
Don't worry, Mark. What? 나도 너도 뭐 죽는다 죽는다 아 뭐 Fel knapp, sorry. Jag är ovanan i inställningen. Fan, du sa du jävlar! Du ska se på satskap! Dör, alltså där! Bötster du! Fan då! Du galen! Håll den här! Bötster! Ha aldrig gärna mig! Ha aldrig gärna mig! Du jävlar! Dödsgubbar. Fan, nu har jag skjutit mig! Det är så hundra allt. Nu har jag rullat i det. Det är så många gubbar som inte bär allt! Styr hund mig! Fan. Vad kommer du då? Dröm! Där är gubben klar. Gubben är allt. Gubben är allt fan. Thank you.
Let's go there out. Who am I? Hang on. That's goodbye. Fuck off. Dagger there. That's goodbye. And that's gonna go. I'm gonna hook her. I'm in the horse. I'm in the horse. Good part.
아하! I have to fuck my grip ammo. Over here, over here. Whoa, over here. Sod over here. Good over here. Come over here, bugger. Even good. Over here, over here. Look at that. Look at that. Good job. Look at that. Break the block up. Hot wheat! In the barrel. In the barrel. Skullbanger, ta bort. Där är det. En död skullbanger. Fint skullbanger. Skulljävlar, den där. Död skullbanger. Piss skullbanger. Pengar, pengar, pengar. Pengar, pengar. Oh, pengar hans. Pengar jävla hans. Dödsdörr. Plocka upp ammunitionen då. What? Rhino hunt. Now there are lizard. Rhino hunt. And lizard. Rhino hunt. Testat på. Aldrig testat. Lumpskapet. Lumpskapet.